Ja, hjärtligt välkomna hit igen till sosse.tv och julkalendern 2011. Jag kan säga god morgon, god middag, god kväll. Det låter så bra tycker jag, för jag vet inte när i tiden ni tittar på oss. Men de som sitter där, det är Nisse. Och så är det Raffes klart. Ja, och det är vi som ska försöka hålla lite låda här. Idag ni ser det väl något speciellt, va? Något stort som får en julklapp. Ja, det är jättestort. Det är Afrika. En hel kontinent. Oj, vad kan man ge en hel kontinent för en julklapp egentligen? Något stort då, något maffigt? Har vi något sånt på bordet här? Pengar. Pengar? Då har jag en liten här. Går den att ge? Nej, det är Annie Lööf. Alltså det är Annie Lööf så det så går lite inte... Så lite kan de inte leva på. Okej, okay. Vad är det då de ska få ett oss, Nisse? De ska få ett postgiro. I Afrika, det är Afrika som fattigdomen finns. Ingen annanstans. Så vi har liksom beslutat att... De ska få ständigt postgiro. Eftersom svenska moderata riksdagsman anser att i Sverige finns ingen fattigdom utan det finns bara i Afrika. Så därför vill ju vi som är så rika här hjälpa dem. Och för att de också ska få det lika bra som, vi har, som de fattiga har i Sverige. Jag blir riktigt varm i hjärtat när jag hör när du säger allt detta, Nisse. Så alla ni, vi ger Afrika ett eget plusgiro. Och det blir en lite konstig platt och sån här julklapp då. Men den är ändå väldigt värdefull. Så god jul Afrika, det önskar Nisse och jag. God jul.